Välkommen till del 4 i serien om att formulera problem i akademiska uppsatser. Förra gången pratade jag om problemformulering enligt pusselbitsansatsen, som kan sägas vara den klassiska ansatsen för hur man närmar sig akademiska problem. Man försöker lägga en ny bit till det teoretiska pusslet. Idag kommer vi prata om en helt annan ansats, det som kallas för nerifrånansatsen. Den här ansatsen handlar om att istället för att ta sin utgångspunkt i de teoretiska förförståelsen, så tar man sin utgångspunkt i en förståelse baserad på observationer i det empiriska materialet. Det här betyder rent arbetsmässigt att den som är intresserad av att jobba utifrån nerifrånansatsen på ett väldigt tidigt stadium i sin uppsatsprocess måste ge sig ut på fältet. Det gäller att samla in, inte hela materialet, men en del av materialet för att få en känsla för vad är det för problem som vi kan formulera utifrån det vi ser ute i verkligheten. Som bilden här vill illustrera så handlar det om att ha en empirisk grund för problemformuleringen. Problemen måste alltså vara förankrade i verkliga förhållanden. Och det här finns det en fördel med jämfört med pusselbitsansatsen. För där pusselbitsansatsen kan anklagas för att vara frikopplad från hur vi upplever verkligheten, så är upplevelsen av verkligheten fundamental för nerifrånansatsen. Naturligtvis finns det spegelvända problemet. Det finns en risk i nerifrånansatsen att man återuppfinner det som redan är kunskapat kring. Nerifrånansatsen har vissa gemensamma drag med aktörsansatsen i det att aktörerna har en central betydelse för hur problemet kommer att formuleras. Men vi måste vara noggranna här och skilja på forskningens problem och aktörsproblem. Bara för att aktörer upplever ett problem behöver inte det betyda att det är ett forskningsproblem sett ur nerifrånansatsen. Och det problem som nerifrånansatsen formulerar behöver inte alltid vara någonting som aktörerna själva upplever eller märker av. Låt oss säga att vi vill studera maktutövande och de subtila processer som det här ofta sker i. Det kan ju mycket väl vara så att det här maktutövandet är någonting som aktörerna själva bara är vagt medvetna om eller inte alls är medvetna om. Det innebär ju inte att det är oviktigt, utan snarare kan man se det som forskningens roll att plocka fram och synliggöra det här. Men det betyder alltså att aktörernas egen problemupplevelse eller problemdefinition inte utgångspunkten för nerifrånansatsen. Men hur gör man då rent konkret för att formulera problemet från en nerifrånansats? Pusselbitsansatsen, så vet vi börjar med att läsa in oss teoretiskt på ett område. Men nerifrånansatsen, ja, den betyder att vi måste ge oss ut på fältet. Så när vi jobbar utifrån en nerifrånansats, ja, ofta börjar vi i det empiriska arbetet. Vi kanske inleder med att göra några intervjuer eller lite observationer för att därifrån skapa inspiration till problemformuleringen. Vi kan till exempel jobba med empiriska kontraster. Till exempel intervjua personer ur olika aktörskategorier och börja jämföra hur de upplever vissa typer av situationer. Eller vi kanske kan studera två olika fall och jämföra dem med varandra. Det handlar om att vara nyanserad och upparbeta en känslighet för nyanser i ett empiriskt material. En annan idé och ett annat sätt att arbeta är det som kallas för sensiterande begrepp, eller på engelska sensitizing concepts. Ordet är lite svårt att översätta, men ett svenskt förslag är spårhundsbegrepp. Idén med sensiterande begrepp är följande. Om vi tänker oss att vi definierar ett begrepp oerhört precis, vi vet exakt vad vi letar efter med begreppet. Så ja, när vi ska mäta eller på något sätt definitivt fastställa förekomsten av någonting, ja, då behöver vi naturligtvis en sån exakt definition. Men ett sånt begrepp gör samtidigt att vi bara ser det vi bestämt oss för att se och ingenting annat. Och här kommer Bloomers idé in i bilden. Han menar att ett sensiterande begrepp ger den som använder begreppet en generell riktning, en känsla för vad man är ute efter, även om det här man är ute efter inte exakt går att fastställa redan från början. Och han skriver så här:
Whereas definitive concepts provide prescriptions of what to see, sensitizing concepts merely suggest directions along which to look. Sensiterande begrepp ger oss alltså en riktning för blicken. De guidar oss när det gäller vad det är vi ska betrakta där ute. Säg till exempel att vi är intresserade av att studera vårdkvalitet. Om vi definierade vårdkvalitet formellt så kanske vi skulle operationalisera det i termer av den totala upplevelsen av ett vårdbesök som en patient har och kanske mäta det här genom enkäter. Men om man som forskare jobbar utifrån en nerifrånansats med kvalitativt material, då kanske vi hellre vill se vårdkvalitet som ett sensiterande begrepp. Och om vi gör det, ja, då kan vi börja fundera på vart i vården eller andra områden kan vi hitta idéer om vad kvalitet är. Vi kanske kan diskutera det med läkare och sjuksköterskor och undersköterskor. Och det kan ju mycket väl vara så att de har helt olika uppfattningar om vad vårdkvalitet är. För att inte tala om när vi tar in sjukhusekonomer eller politiker och för den delen förstås patienter. Genom en sån här studie kan vi se hur begreppet kvalitet får olika innebörder och därmed olika roller beroende på vilken aktörsgrupp vi pratar med. Och vi kanske till exempel kan göra en analys av hur vårdkvalitet blir ett slagträ i interna politiska processer på ett sjukhus. Om vi återgår till idén om att problem formuleras i ett glapp mellan vår förförståelse av verkligheten och verkligheten så som vi uppfattar den. Vart skapas glappet i nerifrånansatsen? Glappet i nerifrånansatsen skapas framförallt i det empiriska materialet. Vi visar att verkligheten har egenskaper, till exempel strukturer eller samband eller kategorier som vi inte tidigare sett eller som fungerar på ett sätt som vi inte uppfattat tidigare. Vad finns det då för svårigheter när vi försöker bygga förståelsen underifrån? Det första problemet med en nerifrånansats som kanske framförallt drabbar den som använder den här ansatsen i ett kortare uppsatsprojekt på några veckor, det är att komma igång empiriskt utan att riktigt veta vad som ska studeras. Det kan vara svårt att göra intervjuer på ett utforskande sätt när man inte riktigt har tid till det. För det krävs en viss volym på ett empiriskt material för att vi ska kunna hitta mönster, strukturer eller avvikelser som är intressanta att studera vidare. Det finns helt enkelt en viss grad av kvalitet i kvantitet. En annan risk med nerifrånansatsen är att man lägger väldigt stor ansträngning i början på det empiriska arbetet och därmed kommer in lite för sent i litteraturarbetet och kanske upptäcker att det man ville skriva om inte är så där jätteintressant sett ur ett litteraturperspektiv i relation till den forskning som redan finns. Det riskerar också bli så att man har ett ganska stort teoretiskt skrivarbete att göra på slutet. Det här ska förstås inte avskräcka, men det bör leda till att man på ett ganska noggrant sätt och på ett tidigt stadium planerar in de här delarna av inläsnings- och skrivarbetet så att man inte försätter sig i en sån situation. Bra planering är förstås en viktig del av allt uppsatsarbete, men jag undrar om inte just nerifrånansatsen faktiskt kräver lite extra ansträngning. Det kostar planering om man vill vara spontan. En sista varningsflagga rör känslan av att inte ha fast mark under fötterna. När man jobbar utifrån nerifrånansatsen så kommer stora delar av uppsatsarbetet ske under osäkerhet. Det här kan av vissa upplevas som problematiskt och lite läskigt. Andra tycker det är fascinerande och intressant att saker och ting inte är fastställda från början. Så här finns det förstås ett personligt element, men återigen, man bör vara medveten om att den här typen av uppsats kan få en lite annan karaktär rent processmässigt än din standard pusselbitsansatsuppsats.
Det var en kort introduktion till att formulera problem utifrån nerifrån-ansatsen. Jag har skrivit mer om det i den här boken. Men jag vill också rekommendera Glaser och Strauss bok The Discovery of Grounded Theory. Inte minst kapitel 11 som handlar om hur man kan arbeta med olika typer av förförståelse för att analysera kvalitativa data. Men många av idéerna därifrån kan man lyfta från analys och in i hur man kan resonera kring problemformulering. Tack för den här gången.